Hej på vänner, Fredrik här, ny video. Ja, som ni ser bakom här så är det en pilothusbil hos oss. Ett par från Falun har kommit hit och vill att jag ska installera en DC-DC-laddare, 30 ampere. Samt så vill de att vi ska uppdatera deras solcellsanläggning med en Victron MPPT-regulator. Ja, så det är vad den här videon kommer att handla om. Är ni intresserade? Häng på så kör vi! Ja, så där. Då ska vi börja dra kabel ifrån startbatteriet då. Startbatteriet har vi här vid pedalerna. Vi kommer att ta då plus härifrån, minus därifrån. Vi kommer att dra kabeln här under såklart. Upp här. Gå in i den här väggen där. DC-DC-laddaren kommer vi ha i den här lådan. Det kommer att bli varmt ifrån den här DC-DC-laddaren. Så att de själva kommer att ha någon typ av ventilationshål i den här lådan. Så att det vi gör nu, det är att dra kabeln till den här lådan där DC-DC-laddaren ska sitta i. Då. Och vi använder oss av 16 kvadratmeter till den här DC-DC-laddaren som är 30 ampere. 16 kvadratmillimeter svart har vi här, minus, och röd till plus då. Så det gör jag nu. Jag drar kabel bak till lådan där. Ja, som ni ser så har jag ett verktyg här för att klämma kabel mot kabelskon där. Och det här är att rekommendera. Kläm. Den här är en hydraulisk klämverktyg och det är många ton den klämmer med. För att inte med tiden det ska lossna då med vibrationer och så vidare. Så det är att rekommendera. Kläm ihop det bra kabel med kabelskor då. Ja, så där. Då har vi dragit kabel då. Röd kabel på plats där. Och svart kabel på minus där. Så nu monterar vi tillbaka det här och så fortsätter vi bakåt. Kabeln går in här, bort. Kommer ut där. Så ska jag in i lådan där, som DC-DC-laddaren ska sitta. Så blir nästa. Ja, men så där. Då har vi DC-DC-laddaren på plats, 30 ampere. Till vänster där så har vi ju då automatsäkring då. Kan vara ganska gött att man kan, om man vill, bryta mellan DC-DC-laddaren och Bodes batteriet då. Och säkerhet då. Skulle det bli någon jättehög strömrusning så bryter den då. Så har vi MPPT 30 ampere solcellsregulator. Jag har parallellkopplat deras två solcellspaneler på taket och dragit ner det. Samma sak här. Vi kör en automatsäkring mellan regulatorn och Bodes batteriet då. Och man kan bryta också då. Och så har jag ju då bytt kablar. Ni ser att de är lite grövre. Och plus här. Och minus ut. Så att vi har diagonalt plus minus ut till husbilen då. Parallellkoppla som det ser ut så där. Så nu är det bara att konfigurera DC-DC-laddaren. Vi får gå in i Victron Connect-appen och konfigurera då vad det är för batterier och vad det är för generator. Om det är en vanlig generator eller om det är en smart generator. Ja, då ska vi gå in i appen, Victron Connect-appen då, och så kollar vi lite inställningar för den här DC-DC-laddaren, 30 ampere. Och det är inte ultimat just den här placeringen med att det är ganska långt mellan DC-DC-laddaren och Bodes batteriet då. Utan jag skulle gärna vilja haft den lite närmre Bodes batteriet.
Men nu är det som det är. Vi får ha den här. Jag rekommenderar att ha den här då. Men de har barnbarn och så vidare som sitter här. Och de skulle nog sparka på DC-DC-laddaren. Så därav så valde vi den här placeringen. Och som sagt, vad som jag sa, det kommer att bli väldigt varmt ifrån den här DC-DC-laddaren. Så att de får göra någon typ av ventilationshål i den här lådan då. Så är det. Nu tar vi och går in i Victron-appen. Tittar på inställningar. Och sen så startar vi bilen. Så får vi se hur allting fungerar. Så där, då är vi inne i Victron Connect-appen. Och ni ser där det står, jag har öppnat en DC-DC-laddare 30 ampere. Och jag trycker på den. Så går vi in i den. Och då kommunicerar vi blåtand då. Och så får vi upp den här biten. Ja. Nu står det att den är off. Det är ju för att vi inte har motorn igång då. Men vi ska starta den strax. Då ser ni nedanför där input. Den har alltså 12,8 volt in till DC-DC-laddaren. Det är alltså det som matas ifrån startbatteriet då. Jag trycker längst upp till höger på det här kugghjulet. Då kommer vi till settings. Och längst upp där står det function charger. Jajamän, det är en laddare. Trycker vi där så kan vi ha en som en power supply också. Men vi ska ju ha en som laddare. Trycker vi battery settings så ser ni här att jag har ställt in smart lithium då, som bodhisbatteriet är. Och så har vi charger enabled. Vi går tillbaka. Engine shutdown detection. Det här är en sak som man behöver ställa in vad man har för typ av alternator type. Det är alltså vad man har för generatortyp då. Och i den här bilen så är det en Euro 6 motor och det är en smart generator i den. Men om vi trycker där så kan vi ta en regular alternator, alltså en vanlig då, generator. Men i den här bilen så är det en smart generator. Längst upp där, engine shutdown detection enabled. Att vi har aktiverat den funktionen då. Och den funktionen är ju att den känner av nu när motorn är av och när DC-DC-laddaren ska vara aktiv och inte aktiv. Så den ska ju vara aktiv när motorn går igång och så ska den stängas av automatiskt när vi stänger av motorn då. Och det ska vi kolla på nu då. Så vi går tillbaka här. Trycker kryss på settings. Och nu står den ju ofta. Det vi gör nu, det är att jag startar bilen. Och då kommer han med tiden att hoppa igång då. Där kommer han igång. Input 14,5 volt får vi ifrån startbatteriet nu när generatorn är igång. Och output voltage 14,2 volt. Och han går in i ett laddningssteg som heter bulk charge till litiumbatterierna. Så. Nu hör ni att bilen är igång. Nu stänger jag av bilen. Och sen kan det ta upp mot 2 minuter för att han känner av då. Ja, där stängdes den av DC-DC-laddaren då. Och nu är det ingen output som ni ser längst ner där. Ingen spänning ut till bodhisbatteriet då. Så fungerar den. Ja, då går vi in i Victron Connect-appen och läser av MPPT-solcellsreglatorn då. Och den här är ju en 100 volt 30 ampere då. Och som sagt innan så har ju vi parallellkopplat 2 solpanel på taket. Och med en breaker eller en automatsäkring till solcellsregulatorn så kan man ju bryta kretsen. Det vill säga jag kan bryta matningen ifrån regulatorn så att det inte kommer spänning till bodhisbatteriet då. Så det är väl en... Ja, ett tips. Att kunna sätta en sån här automatsäkring så man kan bryta kretsen då. Om man inte vill ha spänning till bodhisbatteriet.
Och sen är det ju en säkerhet då, ifall det blir en stor strömrusning så bryter den själv. Men ja, vi går in i Victron Connect-appen och ser hur inställningen är för den här MPPT-regulatorn. Ja, då är vi inne i Victron Connect-appen och som ni ser så har jag skrivit solcellsregulator 30 ampere. Och det som ni ser är grått. Man kan också läsa av direkt. Man behöver liksom inte gå in i respektive device utan man kan läsa av direkt status. Som ni ser där, 1358 volt, 40 watt från solpaneler, absorption, laddningssteg. Då. Men vi går in, jag trycker på solcellsregulator 30 ampere. Och då kommunicerar han då. Och där är vi inne. Och här ser vi ju då 40 watt tar solcellspanelerna emot. Och jag som sagt var parallellkopplat två paneler. 40 watt, ja det är slutet av februari nu. Och solen är väl inte så högt uppe på himlen. Så att 40 watt just nu, det är vad solcellspanelerna kan ta emot. Man kan med fördel använda en sån här portabel solcellspanel där man kan justera och följa solen då, både med vinkel och placering då. Ja, vi kollar vidare här. Ni ser 41 watt tar den emot panelen. Och jag fick reda på att de hade en 100 watts panel och en 120 watts panel så att det går ju då som mest 220 watt att ta emot då. Men som det är nu så tar de emot 40 watt. Och under där så ser ni solar det står. Det är alltså voltage spänning från solcellspanelen. Current, det är 2 ampere. Och regulatorn levererar ju då till batteriet en spänning som ni ser där, voltage 13,58. Och fyller på batteriet med current ampere 2,7 ampere då. State som ni ser där, det är alltså laddningssteget den är inne i. Vi går upp längst upp till höger där, kugghjulet, settings. Och ser ni här, battery. Vi går in där. Battery voltage, 12 volt. Och sen så kan vi, max current är ju då 30 ampere eftersom MPPT-regulatorn är på 30 ampere. Så vi kan använda max 30 ampere då. Och att charger enabled, att den är aktiv då. Battery preset, smart lithium, precis som jag visade förut med DC-DC-laddaren. Och mer än så behöver vi liksom inte titta på. Utan det är de inställningarna som man gör. Och så går vi tillbaka till utgångsläget här. Längst ner där det står load output, state off. Den är alltså en utgång som MPPT-regulatorn har som heter load. Och jag har stängt av den för vi har ingen funktion på den. Men är man vetgirig och vill veta mer vad man kan göra med den utgången så läs manualen. Det går att göra mycket med den här MPPT-regulatorn. Ja, det var allt från mig den här gången. Jag hoppas jag kunde förmedla installationen. Det var jag gjort. Och nu kan de läsa av Bodesbatteriet då. Laddningen till Bodesbatteriet ifrån DC-DC-laddaren. Och MPPT-regulatorn som vi har uppgraderat då till en Victron. Så allting går att läsa av via Victron Connect-appen. Ja, vad brukar vi säga på den här kanalen? Ta hand om varandra. Kör snyggt. Tills nästa gång. Hej på er!